Han pratar som ett bord åt henne. Va? Han har gjort henne igen. Du lät som en kalkon. Piss of me. Du är pissy. Det här är en kille. Det här är pissy, säger jag, som känner honom. Det är hennes bästa kompis David. Alltså, är det där en kille? Vad är det så jävla äckligt? Det är ju för fan en brud. Kolla. Det är ju en brud. Kolla, så han kuttar benen också. Okej, han har tungan. Nej, men det där är en brud. Nej, kolla magen. Så han kan ju. Ja, men tjej kan väl ha jävla äcklig mage. Han heter David. Jag kollar, han har magruta, allting och ingen bröst. Åh, alltså, men shit! Det här är en kille. Bröstet. Så jävla fula. Ja, Marilla, nu fick jag helt attack. Mito. Vad blir det? Det är ju, det där är ju riktigt. Bästa jobbig dag idag. Ska snart tigga pengar av pappa. Jag har kul och leker med bilder i paint. Ja. Bara för att jag råkar vara allergisk mot foten. Allergisk. Gina dam. Dam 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 dam. Fest was crazy. Men där. Okej, hon måste med dig, hon måste med Får se. Jag är inte på BDB. Jag har inte. Make my day, fan. Fan. Är typ. Fan. Hon är kompis med Albin mot oss. Men fan är Albin. Så jävla snygga hon. Jag har med Albin rätt, fan. Aha. Jag är inte här. Stockholm är mycket.